Vi har rivan totalt och tagit en duett till som var skrotad. Och plockat ihop delar så vi har fått ihop en ram som nästan är klar. Det är motor och låda som ska linas upp. Så att nu nästa steg blir ju att slipa ren karossen. Och lämna in ramen på galvning. Hur blev du involverad i det här traktorbygget? Det är hans fel där borta. Men du har ju inte brist på kunskap i alla fall när det gäller bilbyggen. Nej, man har väl hållit på sedan man var liten så det funkar. Ja, det är Vides farbror Tommy som är myspappa som ni säkert känner igen från tidigare reportage. Och han kommer att ha en stor inverkan i renoveringen av den här duetten. Med hjälp såklart av både storebror Totte och brorsonen Vide. Och för han var det en självklarhet att det skulle bli en duett som A-traktor. Jag gillar mer gamla bilar. Och sen så var jag... Ja, jag gillar dem mer. Jag tycker att de är fina. Mer ovanligt. Har du kört moppe också? Nej. Det blev liksom A-traktor direkt. Ja. Oh. Hur delaktig kommer du att vara i det här bygget nu då? För det här blir ju verkligen från scratch. Mest... Ja, mest allt. Va? Inga bilar här, inga arbete. Det började med en liten resa till söder om stan. Och ja, vi tyckte han var fin. Och sen så började vi riva. Och då visade det sig att det var bara skrot. Så att det är väldigt många timmar nedlagt och väldigt många timmar kvar. Och så har man ju lite press för han fyllde år i juni. Så då ska han vara klar. Och jag ligger typ 6 månader för sent. Hur ska du hinna kapta här då, förutom att ha tagit in lillebror? Ja, det är proffset det. Så att han får ju lägga ner mycket tid. Och det förmodligen blir så att man får köpa en liten ersättningsepa under tiden han blir klar. Misstänker jag. För jag har lovat att han ska ha en epa när körkortet är klart. Och det ska ju renoveras en äkta duett nu då. Det är ju, så såg ju faktiskt epan ut från vår tid. Jajamän, det är nu vi snackar. Äntligen slipper man så här 740 och elände. Som dotera din menar du? Jajamän. Så du tror att det blir mindre skruvande på den här? Absolut inte, snarare tvärtom. Men vad gör man inte? Men för mig är A-traktortiden passé. Hon har nämligen tagit sitt B-kort. Ja, det har jag haft nu ett halvår. Känns det här att få köra lite snabbare än 30? Ja, så det känns ju som att jag har kort nu hela tiden. Bara för att jag har kört bil så länge. Du har bara växlat upp. Ja. Ja. Men nu kommer din lillasyster att få ta över din A-traktor. Ja, hon vill ju det. Vad vill du då? Ja, jag tycker det är skönt. Jag ska fortfarande få se den istället för att sälja vägen. Det här bygget som du har bakom dig, vad tycker du om det då? Jävligt intressant. Men det är lite roligare här för det är lite mer att göra. Så nu blir det verkligen exakt så som han vill ha. Kommer du vara här och hjälpa till någonting också? Eller? Ja, det skulle jag tro att jag kommer på. Jag står väl i skuld till min farbror, så jag måste det. Ni har fått byggt om hela ramen också? Vi har kapat ramen där de gav och sen har vi byggt nytt bakåt. Riktat, blästrat. Så nu är det snart dags för att lämna in den på galven. Så den blir helgalvad. Och ni hade varit upp till, var det Järvsa med massa prylar också? Ja, vi var ner igår och blästrade. Jag har en MC-kompis där som har blästerskåp och det så att... Det blir brästat och målat och blir väldigt fint. Den kommer till att bli som ny. Ja, ramen vi köpte var ju fräsch hela vägen, så när som på bakdelen. Så det har vi kapat bort och gjort nytt och lagt in förstärkningar. För den svagheten på de här ramarna det är ju precis här nere där de går av. Så nu blir det nytt och fräscht och det ska bli något häftigt att ta vid innan det är färdigt. Så ett x antal timmar till så kanske vi blir klara. Hur kompenserar du det här jobbet du kommer lägga upp nu då? Vad har du till godo sen tänkte jag? För man, jag vet ju hur man byter bröder emellan. Ja, hör du. Det kommer att bli jävligt dyrt. Det blir en ny tunnel. Det kommer att bli en ny inredning. Sen ska vi behålla så mycket original som möjligt. Instrumentbräda och allt det där.
Och sen funderar vi på att sätta in en soffa istället för två säten, men det är inte bestämt än. Fast då frångår ni lite originalkonceptet? Ja, det då blir det ju att det frångår, men samtidigt får ju åka tre om det sitter en soffa. Så, att, så ja, vi har inte bestämt det än. Men. Vi har ju tagit bort framvagnsbalken, för den måste vi använda för att montera motor och lådor och sånt. Och sen ska det här plockas isär. Men jag vill ta nu pö om pö, som man minns hur det satt ihop, och så ska det renoveras hela framvagn också. Fast den är fräsch. Det ser inte så fräscht ut, men det ska blästras och målas upp och bytas med ombösning. Annars är det fina grejer. Hur många delar kommer du måste köpa till då? Eller finns allting det ska bara pyschas upp? Allting finns. Det blir ju ny el och det är ju bara kabel och sånt. Motor och allting finns. Vi har köpt ett helt nytt bromssystem som ligger i kartong. Så att det mesta finns. Det ska egentligen bara smackas på och fixas till lite och så lackas och besiktas. Ja, lite sånt där. Det är kul att säga lite. Ja, ja. Nej, men det ska väl gå. Det tar ju tid. Men. Och så kommer man inte att bli håräggad. Jag kommer ihåg när jag och Tommy var yngre så skulle vi hotta upp hans moped lite grann. Du kom ju på oss där. Jag kommer ihåg, det var inte så glada minnen från din sida. Nej, det var det ju inte. Utan han gick ju i bräschen då. Trimmade och trodde att han trimmade och misslyckades. Så jag har en känsla av att din sons traktor kommer hålla farten? Den kommer att vara helt laglig. Annars så. Det finns krav, han åker på en gång. Om han inte sköter sig. Det är hårda bud? Ja, det måste det vara. Annars så, ja. Det är synd om dem om de åker dit. Beryktade ungdomsmontaget på växellådan. Och här har vi även då en hemmagjord rycksbär. Så istället för den där så har vi köpt en fräst utskuren adapterplatta mellan lådorna. Det är ju tyvärr, än så länge måste man ju ha dubbla lådor fortfarande. Än fast man kör håräggat. Du kommer ihåg den här trimgrejen i garaget? Ja, den trimhistorien har vi hört på att skita ner oss. Ja. Du vet att det han säger, det kommer att bli så. Ja. Ja, det blir ingen trimning här som du vet i alla fall. Nej du, ska de trimma då får de göra själv och skylla sig själv den dagen de åker dit. Så enkelt är det. För polisen är väldigt hårda idag när det gäller A-traktorer. Så det blir hårägg och det så att de kan köra som folk. Ja, de är lite extra på är det Sundsvall, säger de. Ja, dels är det ju lite skyll sig själv regeln, för de har haft mycket problem med A-traktorer och det här i byn. Men sen är det en ren häxjakt många gånger, anser jag. Det märker jag även på mystid. Att mycket vart det bara för att, anser jag. Men är det kul det här att stå och jobba med det här? Det är roligt, det är ju ett intresse. Jag älskar ju att hålla på med plåt och sånt, så det, visst är det roligt. Mycket att göra, men det är kul. Och här är det ju blästrat och fint. Japp, det är ju framvagnsparken det här då, som vi ska line upp motor och låda nu då. Och sen så ska vi... Ja, fräscha till runt infästningen här, för som ni ser så är det ju lappat och lagat sedan tidigare. Så det ska skäras bort och göras nytt. Så att det blir, ja, riktigt. Nästa steg blir att lyfta på motor, sätta ihop växellådorna så att vi kan liksom linea upp med bakaxel. Och sen ska vi lyfta dit hytten så vi kan börja och anpassa ett flak. Så att vi får göra snyggt. Och sen var det frågan om den nya färgen på A-traktorn, där Tommy skämtsamt föreslog rosa. Nej, aldrig i livet, inte så kan det vara förekommande. Det här är en riktig gejraket som jag blivit med det här. Men då är det väl fler färger än rosa? Jag vet inte hur många färger det ska vara då. Jag ser nu faktiskt att den här har ju varit nästan precis samma lack som den här epan från Ingen kan älska som vi. Det kan nog stämma det. Jag har inte sett filmen själv, men... Han kommer att bli helt nedslipad, plåtren. Och sen rikta plåten och det ska tändspacklas överallt. Vad blir det för färg sen då? Ja, matt svart eller mörk, mörk röd vill han ha. Det hade jag föreslagit rött. Ja, jag tror det lutar åt det faktiskt. Det är lite enklare med matt svart, men ja, vi får se. Det är en stund kvar. Men...
han måste börja bestämma sig snart. Dina kompisar då, är det någon av dem som kör en duett? Nej, jag har ingen som kör en duett. Jag har en som vill köra moppe, men det är bara det. Jag vet att musik är viktigt av traktorer. Har du redan börjat spåna på vad du ska ha för grejer? Ja, jag vill ha dubbla basar. Mer då? Ska du ha något skrikare i dörrarna? Ja. Du vet, det finns ju en djungel av det där också man kan stoppa i bilarna. Ja, det vet jag. Körde du A-traktor själv? Jag körde, men jag hade ingen själv. På den tiden var det viktigt också då med dunka-dunka? Ja, men man hade ju inte de resurserna så att man fick någon nöja sig med det man hade råd till. Så att det var inga våldsamma grejer. Var det en enkel radio med en blåpunkt? Ja, ungefär. Utan eller med kassett? Ja, det var nog med kassett på den tiden, ja. Nästan så att det var Super 8, men... Är det kul det här då? För det här måste ju bli som en liten flashback från din ungdom kanske. Ja, det är det ju. Naturligtvis. Då var det ju bara sådana här duettepor. Så visst är det roligt. Och sen är det ju mycket tid med grabben i garaget. Kvalitetstid. Men varför blev det ingen vanlig 740 då? Jag har försökt övertala honom att köpa en 740 eller framförallt en Jeep. Men det var nej. Det var duett som gällde. Det fanns inga alla. Ja, en okapad 140. Men det hittar vi inget. Så det vart en duett. Jag hade för mig att det var spannet för att jag sa. Bakdel på de här som minns mig, de klassiska rörerna som går upp. Japp, det kommer till att bli 5-tums kromade rör upp eller blanksvarta. Så att det blir bra. Flaket satt fast i karossen på den här. Fast vi kommer till att separera. Det blir lite längre ram på den nu. Så att det blir ett mellanrum mellan flak och kaross. Så att det ska hålla bättre. Men det spricker ju och går sönder. Ja, det syns ju. Det är söndersprucket allting. Vad det gäller rören där så röstar jag för krom. Det kan bli så, men det är snyggt med blanksvart också. Om det blir en mattsvart bil, då blir det blanksvarta rör. Blir det en röd bil, då blir det förmodligen kromade rör. Ja, de syns ju som bättre. Ja, det gör de. Reservdelarna till de här, det är inte så avancerat att få tag på. Nej, det roliga är att det finns ju förvånansvärt mycket reservdelar. Nästan allt att tillgå på olika hemsidor här i Sverige. Ja, det är otroligt för Volvo som är runt 2000, de börjar ju knapra ut delar på dem totalt omöjligt att få tag på. Ja, det finns ju ett stort intresse av att renovera gamla bilar, så det är därav anledningen. Men ni ska inte köpa så himla mycket grejer till? Nej, men det har ju blivit bromssystemet och sen ja, lite sådana grejer som man inte kan tillverka själv. Alltså. Måste man ju investera i. Säten, huv, dörrar, fönster, instrumentbräda från den nya duetten som vi köpte då. Den andra duetten, så att den är mer original med handspack och allting. Det blir mycket som kommer att måste lackas här framöver också. Ja, det blir det. Men det gör vi själv. Så, att. Så se, kanske jag lämnar bort karossen, det har jag inte bestämt själv. Det är en liten skärm att få göra det själv. Ja, det är det ju. Det är inte så avancerad lack, så att det ska nog gå bra. Men när man gör en sån här grundlig renovering, det måste ju ha väldigt mycket till godo sen när man ska sälja dem vidare. Ja, det har det ju. Absolut. Vi räknar med att få igen pengarna, även om det kommer till att kosta mycket. Men jag tror vi får igen pengarna. Tror du att den blir klar i tid nu då? Ja, det vet jag inte. Hoppas. Tiden kommer nog bli ganska svår att hålla, men vi jobbar på ett... Han är några stycken här nu. Japp, så vi har många kamrater som vi ska utnyttja till detta projekt. Så. Många som står i skuld. Oh ja, eller så blir de skuldsatta nu.